Hej! Just nu så pågår en liten omröstning om facklor. Det vill säga om det ska vara de nya facklorna eller de gamla facklorna. Det vill säga glowsticksen är de gamla och de nya är de här med ringar på. Ja, den omröstningen pågår på Facebook. Så om ni inte har gjort det ännu så gå in och tryck gilla för att vara med i omröstningen då. Så just nu så ligger glowsticksen i underkant. Så ni som vill se glowsticksen hellre än facklorna, ni får ta er chansen nu och gå in och rösta upp glowsticksen då. Och ni som vill se facklorna hellre än glowsticksen, ni får ju se till att hålla glowsticksen i underkant då. Ja, men ni går in på Facebook och så söker ni efter valpskott där, så är det bara att trycka gilla och sen är det bara att vara med i omröstningen då. Ja, det var allt för den här gången. Det var allt jag ville säga nu då. Så tack och på återseende. Hej!